Med tiden stelnar slangen och behöver bytas. Det går endast att göra om det finns något sorts knä på insatsen. Dra loss slangen från knät och hörapparaten. När slangen stelnat kan det vara väldigt svårt att få loss den från hörapparaten. Och då kan man ta hjälp av en sax. Klipp till en ny slang som är lika lång som den gamla. Slang kan du få från din audionom. Överbliven slang bör förvaras i en plastpåse för att undvika att den stelnar.